Programmet presenteras i samarbete med Skoghallsfolkets hus. Ett hus, flera möjligheter. Och Vafa Bil, med vår kampanj på laddhybrider från Kia. ...2024 års konstrunda Värmlands hjärta kommer att ske helgen den 4-5 maj. Rundan den sker som vanligt längs en hjärtformad väg i centrala Värmland kring Högboda och Brunnskog. Och det är totalt 11 konstnärer med olika konstnärliga uttryck som ställer ut. Nu är det dags igen för Värmlands hjärta. Det ska bli roligt att presentera lite nya grejer för er. För nu har vi gästutställare, har vi 3 stycken i år. Och det är bland annat Malin Janliden som gör akvareller och måleri. Och så har vi Marie Andersson från Årgäng som gör fantastiska textilskulpturer som hänger ifrån taket. Stora, som ni måste se. Och sen så har vi Monica Bergman som kommer från Arvika. Och hon gör jättefina målningar, lite abstrakt målning. Och sen så har vi också Perra Aronsson som har varit med för några år sedan. Som har skaffat nytt ställe och som gör utställning där. Och kan man återse honom igen. Och sen så har vi också ett 20-årsjubileum som kommer nästa år. Och det kommer att vara... Vi kommer att ha lite på konsthallen i Arvika och så kommer vi att ha gamla medlemmar som är inbjudna. Men framförallt så är ni välkomna nu 4-5 maj på årets runda. Vår vana trogen så besöker Glimt Kultur några av konstnärerna som man kan besöka under rundan. Vi börjar med gästutställaren Monica Bergman som kommer att finnas i ladan i Tortan längs väg 238. Ja, det stämmer. Jag är inbjuden som gästutställare detta året, 2024. Jättespännande. Vad har du att erbjuda? Jag har många verk av olika sorter. Jag har akrylmålningar och akvareller och andra som jag kallar att jag jobbar med mixed media. Jag använder collage och andra material. Ett 40-tal. Om du skulle beskriva dina verk, vad säger du då? Ja, jag kallar det abstrakt måleri eller ett annat begrepp, semi-abstrakt, alltså halvabstrakt. Att man kan se i målningarna motiv, kanske. Det beror på vem som tittar på målningarna. Men abstrakt måleri är det ju. Jag kanske har med några oljemålningar från tidiga för att visa på utvecklingen utav måleriet och också se skillnaden på oljemåleri och akrylmåleri. Vad säger de som betraktar din konst? Vad tycker de om dina verk? Ja, de som ger reaktioner tillbaka säger att det är fina färger, behagliga färger och ett positivt måleri då. De får positiva vibbar utav det. Och du har en liten ateljé här. Jobbar du mycket? Ja, jag försöker jobba varje dag när energin är som störst. Jag har en liten ateljé som är en gammal verandaingång, fönsterveranda. Och det gör ju då att jag får använda andra delar av huset också för att torka målningar och för förvaring. Katastrofen, Estonia-katastrofen 94 påverkade mig väldigt starkt. Och jag har gjort
två stora teckningar utav detta som jag kommer att ha med på utställningen. Och det här är den målningen som jag har blivit inspirerad av, Estonia-katastrofen. Det är svårt att förklara vad det är det hela, men det var ju människor som kämpade för sitt liv och som kanske inte alltid hjälpte de svagaste. Och man var under vatten och man var på vatten. Och det är väl det här med vatten som är fascinerande. Så att man får i den här målningen tänka lite vad man vill. Men punkter som man kanske kan ana är ju då en båt kanske. Och kanske kroppsdelar som inte kom upp eller kom med till det levande livet tillbaka. Jag har fastnat vid det här med hur vattnet kan vara både till gagn för oss men en fara också. Nästa stopp går vidare över till Kils kommun och de trogna konstrundedeltagarna Magnus Hedman och Ellen Heller i Nordsjöbäcken. Välkommen in till min ateljé till konstrundan i år. Vi ser verkligen fram emot det här, att få många besökare i år. Och vi har laddat upp med många, många bilder, skulpturer och annat också. Jag jobbar själv med landskapsbilder. De är allra nyast här och det är en känsla av det här värmländska landskapet. Med de här lite höstiga färgerna. Som också påminner om lite de här skulpturerna som jag har, som är i kortenstål, rostiga färger. Sen har jag också stora bilder och små bilder med skålar som är för mig väldigt mycket symbolik. Man samlar någonting i en skål och man fördela någonting ur en skål. Så det här skålmotivet, det följer mig alltid. Jag jobbar också med marmorskulptur. Det här är en marmorskulptur som jag jobbade med i Carrara. Jag har varit i Italien för några år sedan och varit flera veckor där och jobbat med flera skulpturer. Så det här är den sista av de här som står här nu. De andra är dels också på offentliga rum. När jag jobbar med marmor, då har jag ett stort block framför mig. Och så har jag vinkelslip med diamantklinga och verktyg naturligtvis, stenhugga verktyg. Jag skär spår och sen hugger jag av och jag avverkar. Jag kommer ner mer och mer till formen som jag vill ha. Om det här kan man kan tänka sig ett fyrkantigt block så måste man ju veta vilken form vill jag ha och så arbetar man sig mer och mer ner. Och till slut så kommer de formerna fram. Sen blir det ju slipning och polering i slutändan.
Och alldeles intill Ellens ateljé så finns Magnus grafiska ateljé där man kan se hans verk. På hembygdsgården Orrnäset längs med 61an så finns det mat och café under rundan. Här kommer även Elisabeth Ryre att visa ett retrospektivt urval från sina 50 år som konstnär. Hennes målningar, som ofta har ett naturmotiv, är enormt detaljrika. Och inte långt från Orrnäset, på Östra Korsmossen, så kommer skulptören Per Aronsson att ställa ut sina verk. En sorts självporträtt, fast inte porträtt på det viset, utan mer en känsla, liksom det här maktlösheten och motståndsviljan försökte jag väl skildra med den här killen som spänner en slangbåge. Att den här litenheten mot allt som sker i världen, men istället för att knyta näven i fickan så plockar han fram sin slangbälla och gör sitt bästa för att till något motstånd. Tekniken är stengods och utan några annat än låga, för den är bränd i vedugn. Och ja, han siktar snett uppåt och förhoppningsvis träffar han något ondskefullt eländigt. Och i Lottas garage i skog, där kommer vi att få se Lotta Hota och Nenne Schött von Koppi ställa ut sina verk. Men då tycker jag också att du skulle jobba lite mer med skuggorna på händerna. Okej. Okay. Alltså du har fått jättefin, där har du ju det här spelet. Men för att plocka fram lilla hästen så tycker jag du har någonting kvar här. Får se vad du menar. Där. Ja, du ser fingrarna där och huvudet. Och så skuggan som faller här, va? Du har den där. Och skulle den fortsätta. Den ljusa här, där uppe på överarmen, ja, den skulle jag ta bort. Det, alltså, men mera att du får någonting här, som går ner där. Lite oartikulerat liksom. Du har det så fint, det gör ju som volym. Precis. På armen och händerna och alltihopa. Du vet, jag har ju, det är ju ett gammalt svartvitt foto som jag har målat av. Och det är det precis så, men man får helt enkelt ljuga. Ja. Nej, men alltså, jo, för jag tror att man får göra det, för det blir inte bra. Jag menar, om man målar av, ibland måste man ljuga när man målar. Ja, ljuga, det gör du ju inte. Utan nej, men jag menar, man, snarare, liksom. Det blir aldrig riktigt samma grej. Jag tror på en också att du plockar fram det lilla hästhuvudet lite bättre. Ja. För nu försvinner det lite grann där på sidan. Det blir för nära. Ja. För det är ju så att ljuset kommer jätteskarpt därifrån. Och därför så till och med det här är sånt där som reflekteras ifrån. Ja, det tycker jag det är jättefint. Det ger också. Och så är den här alldeles kritvit egentligen. Okej. Av ljuset. Ja. Men jag tror man ju den här konstnärliga friheten att förstärka det där. Precis.
Men sen så funderar jag på, tycker, är det inte lite mesig? Jag funderar på att lägga på mer, lägg lite mörkare sort. Mm. Risken är att om du går i mörkare där, ja. Risken är att du förlorar det där, tycker jag. Ja. Att det blir för... Okej. Okay. Jag vet inte. Det var bara en händelse att det blev grått. Men du behöver inte mörka ner alltihopa. Du kan bara ljusa små tunna etapper där. Mm. Så att det blir lite rörelse i håret. Ja. Så att det händer någonting. Dessutom så ska det gå en liten lock som hänger ner där. Så. Mm. När jag börjar så vet jag aldrig vad det ska bli. Utan jag börjar bygga en skulptur ihålig, nerifrån och upp. Men någonstans där i processen så händer det någonting. Och då börjar skulpturen leva sitt eget liv. Och jag liksom bara följer med. Och blir oftast väldigt förvånad över vad det är som händer och vad det är som blir. Det blir som att jag och leran och den skulpturen som kommer fram går in i någon slags symbios. Och sen blir vi väldigt nära, vi blir vänner, ibland blir jag nästan förälskad. Så att det kan ta ett tag innan jag känner att den här kan jag skiljas ifrån. Den här är solkysst. Vilande. Och lugn. Den där däremot vet jag inte alls vad som hände, för plötsligt så var jag till havs och den fick gälar och det har börjat växa alger på ansiktet och förmodligen är det jag som längtar till havet och längtar till vattnet. Programmet presenterades i samarbete med Skoghallsfolkets hus, ett hus, flera möjligheter. Och Vafa Bil med vår kampanj på laddhybrider från Kia.